Ska vi lösa några ekvationer nu då? Vi kan börja med den här. Som du ser att det finns kvadrering och sen vi kan multiplicera in. Så vi börjar med det kvadreringsregeln först. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med. 2 multiplicera med. Vad har hänt där nu då? Jag ändrade min färg. Addera med 2 multiplicera med x multiplicera med 3. Addera med 3 upphöjt till 2. Och sen vi multiplicerar in x till varenda. Så har vi negativ x upphöjt till 2. Och sen adderar vi med 4x. Är lika med 29. Okej, okay, den här blir 0. Så har vi 6x, adderar med 9, adderar med 4x, är lika med 29. Då har vi 10x, om vi sätter i båda led med 9, så får vi 20. Dividerar vi båda led med 10, så har vi x är lika med 2. Ni kan naturligtvis testa om det är sant, så har vi 2 plus 3 i kvadrat. Sätter jag med 2. Sen 2 minus 4. Om den blir equal, lika med 29. Då är det sant den här. Så har vi 25 där. Sätter jag här med 2. Multiplicerar med negativ 2. Så har vi 25. Där med 4. Där är 29. Då är det här rätt.